Nu ska vi ut i arbetslivet. Vent, till någon. Fantastisk, god att köra maskin. Det var lite synd med bilen. Jag har inte tänkt på det. Kosmetisk förändring till det bättre. Nu, Finnhagen, ska du in i den doningen du ser där borta. Och det är en... Jag ska bara flytta bil! Vänta! Jag ska flytta bil! Nøklen, takk. Takk skal du ha. Du smurte deg kraftig bort nå, gutt.